Vadå? Jaså, ja. Jag har varit så bråttom och vet inte, och sen låg på hästen. Det är inte Det lyser lite på dig. Kör vi. Så. Ja, då ska jag ta och tända upp den. Ja. Åh, det här var hyfsat långt ner. Är det kaktigt? Ja. Det är det, va? Det är nästan för mycket där.
jag kan ta en bandbild. Ja. Vad gör du för om du... Fan, jag ska visa lite sidan då. Där var bilden.
Ja. Missar jag någonting nu? Var det där man skulle ha på film kanske? Hur de gör här nu då? Alltså, de här stenarna som är här, ja. De kommer dit i morse. Jaha! Innan dess hade det likadant som vi två steg till nu här i veckan. Det här brukar vara små. Thank you.
ska vi göra? När man bryter en nivå, så får man sig så mycket sådana saker som möjligt. Passa er på den här stocken nu. Jag ska inte lita på den. Så hitta gruvvagnar. Oftast är de sönderrostade, trasiga, ligger utan hjul på sidan liksom. Att hitta en sån här udda vagn är... Man ska bara ana att man lämnat den här vagnen. Det kanske inte är någon som blir utan vänta. Man får inte få den. Jaha, okej. Okay. Jag tog med den igen. Så. Precis. Åh, oh, där ja. Han har hamnat en sten. Den stenen har vi rostat. Precis.